Du, jag och ögonblicket. Hej, jag pratar med dig. Du som läser, har du ett ögonblick? Jag undrar något. Skulle du vilja samarbeta med mig? Tror du att jag är värdefull? Och vad var det som fick dig att ta mig i din hand? Tror du att jag kan påverka dig till en förändring? Vet du vem jag är? Och skulle du vilja ge mig lite av din uppmärksamhet? Kapitel 1. Du har precis öppnat upp den första sidan och börjat läsa de första raderna. Det finns säkert flera tankar i ditt huvud just nu. Vad menas med de frågor som du just har läst på den förra sidan? Och vad handlar de om? Varför ska jag läsa det här? Och är det här värt min tid? Väcker det här mitt intresse? Och kommer jag tycka det här är underhållande? Och vad har de här frågorna med mig att göra? Jag hoppas att de första sidorna inte kommer till att avskräcka dig. Jag hoppas att du ska uppfatta detta som något nytt. Och som något som du aldrig tidigare upplevt. Och vem vet, kanske kommer du att gå tillbaka till just de frågorna senare för att se dem med nya ögon. Ja, jag vet, du ser mig som en bok. Men jag har något att berätta. Jag förstår om det kan kännas konstigt, men jag skulle vilja ta dig med ut på en resa. Bara du och jag. Jag skulle vilja visa dig något. Till och med kanske lära dig något. Jag förstår att det kan kännas konstigt. Du kanske ser mig som en bok. En bok som du håller i dina händer, mitt framför dig, av papper, jag vet. Men se mig inte som en bok, se mig som en person. Ge mig en stund av din tid och du kanske kommer till att se mig som något helt annat. Det du har i dina händer, det är en person. En person som vill dela något med dig. Du kanske inte känner mig just nu, inte ännu, men jag ska vilja lära känna dig. Jag vill försöka få dig att tänka. Och jag vill få dig att lära känna mig. Jag vill få dig att se på dig själv och din omgivning. Jag vill göra dig medveten och jag vill få dig att uppleva. Jag säger inte att det som jag kommer till att berätta för dig är rätt eller fel, eller bra eller dåligt. Jag vill bara dela med mig av mig till dig. För det finns inget som säger att allt det som du kommer till att läsa stämmer, eller att det finns bevis för att jag skulle ha rätt. Men det är heller inte därför som jag vill dela detta med dig. Jag vill bara få lite av din tid och din uppmärksamhet. Kanske kommer jag att lyckas väcka ett nytt sätt för dig att se på din omgivning. Eller så kommer jag att misslyckas helt. Mycket av det som du kommer till att läsa kommer att vara upp till dig själv att tolka så som du vill. Mycket kommer att vara en upprepning av det som du redan vet. Det kommer till att början att vara enkelt och helt uppenbart. För att senare ge en tydligare bild. Även om det nu verkar meningslöst och tråkigt, så vill jag att du ska ge mig chansen att få växa. Det är första gången som jag gör det här och jag är helt ny nu i början. Jag vill inte tappa dig så här i början, för då kanske jag aldrig mer kommer att få möjligheten igen. Din existens och ditt tålamod med mig, det hänger på en skör tråd. Ett litet fel eller ett enda misstag från min sida. Och allt kan ta slut redan innan det har börjat. Tomrummet som uppstår när jag inte intresserar dig får dig att fylla det med annat. Du ligger, sitter eller står. Ögonblicket avgör. Och bara omgivningen kan ta dig ifrån mig. Det är nu som jag har chansen. Och det är nu som jag ska göra mitt bästa för att få behålla dig. För att du ska förstå vem jag är. Så kommer jag berätta lite om mig själv då och då. Och kanske kommer jag att få bo i dina tankar. Om inte så kommer jag för det mesta att bo i din bokhylla. Jag kommer kanske att få din uppmärksamhet varje dag. Eller så bara ibland. Men det är inte det som är det viktiga. Det viktiga är att jag får dela mina tankar med dig. Om du väljer att dela dina tankar med mig. Så kommer jag att ta dig med ut på en resa. Du kommer att lära känna mig. Den som jag är. Och den som du är. Vi kommer att göra det tillsammans, du och jag. Du har rätt till att känna dig skeptisk. Och du har rätt till att känna dig hoppfull. Du har rätt till att känna vad du vill när du läser de övre raderna.
Hur du känner, det spelar ingen roll så länge som du känner något. Det är känslan som jag vill förmedla. Och det är den som jag vill att du ska uppleva. Jag vill att du ska uppleva den genom det som jag berättar. Och av det som jag berättar. Jag vill att det som jag berättar ska väcka och inte släcka din vilja. Jag vill att det ska tända för att något ska hända. Du kanske fortfarande ser mig som en bok, jag vet det. Men försök att se förbi boken, pappret och texten. Jag vill försöka att få dig att se en människa, en kropp och en möjlighet. Jag vill skapa en bild och ett intryck av det som jag förmedlar. Jag vill spegla dig med de rätta orden och inte uttråka dig med den långa texten. Jag vill att du ska läsa utav glädje och inte utav tvång. Jag vill att du ska finna njutning och inte göra för att göra. Jag vill inte att du ska somna eller att du ska domna. Jag vill att du ska vakna och längta tillbaka. Jag vill att du med tiden ger mig en personlighet. Jag vill att du ska kunna se mig framför dig, precis så som du kan se dig framför mig. Vad jag är eller inte är just nu, det spelar ingen roll. För det finns inte några skarpa linjer i det som du läser. För jag finns bara hos dig. Jag är unik. Du håller mig i dina händer och du har möjligheten till att få skapa mig. Du kanske med tiden ser en vän, en person och något med en medvetenhet och en personlighet. Tanken är att du ska kunna skapa något unikt, för jag finns bara hos dig. Under tiden som vi lär känna varandra så kommer jag säkert att förändras. Men det är bara du som kan påverka och förändra mitt yttre och mitt inre. Det kan låta konstigt nu, kanske lite svårt, men jag vill att du ska ge dig tid. Jag vill att du ska ge mig en chans. För du kanske inte ser eller förstår vad jag vill just nu. Men jag vill att du ska tro på att du kommer till att förstå och veta i framtiden. Du kanske inte tycker att det verkar intressant eller spännande. Och jag kan förstå det. Eller så tycker du att det är spännande och intressant. Och jag kan förstå det med. Om du ger mig ett försök och inte dömer mig direkt så är jag otroligt tacksam. Vi har ju precis startat du och jag. Jag kanske kommer till att växa i dina ögon. Se detta för vad det är. En liten stund tillsammans med mig. Några ögonblick av ditt liv. Det jag kommer att berätta för dig, det är inget fantastiskt eller otroligt. Det är vardagliga saker. Saker som vi upplever varje dag. Och det är i det ögonblicken som vi delar i det vardagliga som du kommer till att möta mig. Och det är där som du kommer till att forma mig. Forma mig till den som du tror och tycker att jag är. Och inte till det som alla andra tycker om mig. Jag har så mycket att berätta och så mycket att dela med mig av. Det är en resa ut i det okända och in i det okända. Utan mål och utan slut. Vi kommer att lära oss så mycket om varandra. Vi kommer säkert att tycka olika under resan. Det jag säger behöver inte vara rätt. Och det är inte det som är det viktiga. Det viktiga är att du tänker och att du tycker. Du kanske inte kommer lyssna på allt som jag har att säga. Ibland kommer du att tycka att jag har fel och det är helt i sin ordning. För med mig så finns det ingen rätt eller fel, eller för den delen bra eller dåligt. Du får tycka och tänka så som du vill. Vem vet, ibland kanske jag har fel, men då vill jag att du tänker så som du tycker. För att med mig så får du tänka och tycka precis så som du vill. Lägg inte ner för mycket tid på mitt utseende eller på vad du tror att jag har för stil, för det kommer med tiden. Stavar jag fel eller uttrycker mig konstigt så är det bara ett sätt för mig att visa dig att jag är mänsklig. Jag gör fel i nästan varje stycke och jag har inte chansen att ändra på det som redan finns. Jag känner glädje bara utan att du ser mig som något annat än det som du håller i handen. Och något helt annat än det som du startade med. Vad jag är eller inte är, det spelar ingen roll just nu. Jag behöver inte ha ett namn eller ett utseende nu i början. För det är inte det som betyder något på vår resa just nu. Det viktiga är att jag får finnas och att du skapar mig i dina tankar. Och att du inte dömer mig. Det får ta tid och det kommer till att ta tid. Att skapa en bild av någon tar tid. Och det är det som är det viktiga. Det är viktigt att saker får ta den tid som du behöver, för utan resan dit
så är målet inte värt att uppleva. Det är nu du och jag ska ta ett steg ut på vår resa. Jag tror jag vet ganska mycket om dig. Du är som jag, en person. Du är en vilja, en möjlighet och en tanke. Du finns på riktigt och jag vill få finnas på riktigt. Fast bara hos dig. Jag vill finnas lika mycket som du vill finnas. Jag vet att du tänker, att du andas och att ditt hjärta slår. Men jag tror jag vet mer saker om dig. Saker som du själv inte vet eller tror. Det är därför jag vill att du ska skapa mig. Jag är en del, men du är lika viktig. För blir vi två delar så kommer vi aldrig att bli ett. Låter det fortfarande konstigt och kanske lite främmande? Ge det tid. Om du ger mig din tid så kommer jag dela med mig av min tid till dig. Ger du mig ditt tålamod så kommer jag dela med mig av mitt tålamod till dig. Ge mig en tanke och låt det bli en upplevelse. För då kommer jag dela med mig av mina upplevelser och tankar till dig. Jag har ett ansvar åt dig. Jag vill att du gör mig en tjänst. Inget konstigt och heller inget farligt. Jag kommer att behöva din hjälp. Det är genom dig som jag vill få finnas. För jag kan inte själv och jag behöver din hjälp och ditt samarbete. Du behöver inte göra som jag säger, för det är upp till dig. Men för att det här ska fungera så krävs det ett samarbete mellan dig och mig. För annars kommer du inte till att förstå det jag menar. Jag vill att vi ger och att vi tar och att vi respekterar varandra, våra egna upplevelser och våra egna tankar. Du påverkar vem jag är. Du dömer det som jag berättar. Du är med och sätter reglerna för vårt samarbete. Du är den som skapar mig. Det är utifrån din fantasi och din verklighet som jag existerar. Du äger dina tankar och ingen annan. Ingen annan än du behöver träffa mig. Ingen annan än du vet vem jag är. Och ingen annan än du ser mig som den jag är. Din fantasi skapar något unikt. Jag kan vara precis det som du vill. En skugga på marken, en individ, eller en kopp, eller kropp. Varje resa börjar med en rörelse och ett ögonblick. Vi, du och jag, har tagit det första steget. Ibland behöver man hjälp med det första steget. Ibland kan det första steget vara det mest skrämmande. Men när vi är två så blir allt mycket lättare. Ibland är det så lite som behövs för att vi ska våga. Och nu har vi gjort det, du och jag. Vi har tagit det första steget. Vi har börjat få resa. Bli inte nervös nu. Du kommer att klara det. Vi gör det tillsammans. Det blir lättare att gå fram i livet om vi gör det tillsammans. Känn lättnaden över att ha tagit det första steget. Det svåraste är över. Äventyret och livet, det har börjat. Stort tack till alla som har lyssnat. Hoppas att ni tyckte det var bra. Om ni vill får ni hemskt gärna lämna lite feedback i kommentarerna. Jag kommer fortsätta att spela in alla avsnitten av boken. Och det kommer finnas helt gratis på YouTube. Skulle man däremot vilja donera en liten slant för allt hårt arbete som ligger bakom, så får ni jättegärna göra det. Jag kommer att lämna lite information om det i informationen om videon. Och sedan även en länk var man kan köpa boken om man skulle vilja. Vill ni fortsätta att lyssna på de andra kapitlerna, så tryck på följarknappen, subscribe. Och även den lilla klockan där vid sidan, så kommer ni få ett meddelande varje gång som jag släpper ett nytt kapitel. Tack så mycket allihopa för att ni har lyssnat. Ha en fortsatt trevlig dag. Tack.